Du har ju en väldigt spännande bakgrund och du är från Kosovo. Alltså, först och främst, berätta lite om Kosovo. Jag vet att det var massa strul när vi mötte Sarajevo borta. Visum och uppehåll för kurstrimma som inte fick spela matchen. Ja, just det. Vad Ja, det läste jag. beror det på? Alltså, är det Kosovo något så att den inte är bekräftad som stat? Eller vad? Alltså, det är en lång historia naturligtvis. Jag försöker göra kort nu på ett bra sätt. Kosovo tillhörde gamla Jugoslavien. Så att man pratar om fotboll. Man får inte glömma liksom att det är också en del av gamla Jugoslavien, vilket man är stolt för den bakgrunden när det gäller idrott. För länderna liksom som tillhör idag, som Kroatien, Serbien, Bosnien, alltihopa, då vet man liksom att man hade väldigt mycket styrka i idrott. Så att, ja, det blev lite konstigt det med delning och alltihopa av länder. Och naturligtvis Kosovo, det är väl sista delen av gamla Jugoslavien som är inte klart än. 2008 är landet förklarar självständighet, som idag är erkänd av 88 länder. Av 27 europeiska länder, 22 har erkänt Kosovo, bland annat Sverige också. Idrotten har varit isolerad i 20, mer än 20 år. Och det har jag kommit in i bild, för jag tycker att det har varit orättvist. Och man tänker bara, alltså, man pratar om politik och idrott, man vill liksom dela det här. Så att redan vid början av år 2000 startade jag liksom olika projekt för att försöka hjälpa till. Och hela tiden har jag sagt, liksom, oavsett vad skulle bli med Kosovo, det är nog viktigt för landet liksom att utvecklas. Nu pratar jag om idrott. Att man pratar om att människor har rätt att ha idrott och utöva sin idrott. Men ser det ut som att det kommer lyckas upp så att ni får, att det blir... Absolut, absolut. Det finns ingen väg tillbaka. Nu är det 88 länder. Och vi har haft samtal med FIFA faktiskt 5 gånger. Vi har träffat FIFA, Sepp Blatter och så vidare. Så frågan har varit i exekutiva kommittén, Uefas och FIFAs exekutiva kommitté i dagordning. Och det vi har förväntat oss att få ett möjlighet att kunna börja spela vänskapsmatch med landslaget. Och det här är en balansgång mellan alltihopa, för att förut har man valt att spela och ingen bryr sig om det. Men idag vill man spela och berätta för dem att vi kommer få spela om vi får det. Så att vi hoppas att vi får svar ganska snart. Men vad är det för typ av matcher ni gör nu då? Vi har spelat, alltså Kosovo har spelat mot Saudiarabien bland annat, och sen var det en period där det var väldigt svårt att ordna matcher, och då fick jag match mot Malmö. Sen spelade de mot Kalmar och sen spelade de mot Halmstad. Hur står sig landslaget där? Alltså, det här är väldigt stor fråga, för att alltså, i dagsläge, när jag började min tjänst år 2009, i juni 2009, det visste jag liksom att först måste jag börja rekrytera spelare från inhemsligan. Ge möjlighet och chansen till dem. Och då hade jag 2 läger med dem, gick de på 80-90 spelare, testade dem och så vidare. Och sen hade vi ett vänskapsmatch, första vänskapsmatchen mot Albaniens landslag i Pristina. Det var 10-15 000 på läktaren. Och jag hade hunnit att träna laget en dag innan match, för det var dålig Vad slutade väder. Vi förlorade med 3-2 i 95 minuten, något sånt här. Och då svarade jag liksom att jag var glad att vi inte vann matchen, för att kraven hade varit större direkt. Precis. Det är ett land där man kan säga att fotbollen är större än religion. Så enkelt är det. Sen är det Efter det läget, då började jag liksom samarbeta, liksom öppna vägen lite mer för spelare från utlandet. Det kom in i bild Valderrama, Etrid Berisha, Raske och så vidare. Sen finns en grupp till, den tredje gruppen, där de spelarna tillhör andra landslag. Men de har jag bra kontakt, men de rör jag inte. För det är liksom Kosovo med Uefa och Fifa. För den dagen Kosovo med Uefa och Fifa, då har de möjligheten att välja spelarna själv igen. Även om de har redan Även valt. Om de har spelat till och med A-lag. För att Kosovo har inte varit i eget land. Just det. Och då, där kom Valon Berami in i bilden till det exempel. Finns alltså från Valon Berami till Oriksana i Ena Lazio, Fiorentina, Jerdan Shaqiri i Bayern München nu, Xhaka i Basel och flera spelare överallt. Alltså, jag räknar någonstans 350 spelare utomlands som vi har nu. Alltså, vi har 17-18-åringarna från Manchester City, Arsenal, Real Madrid, överallt. Och där har sin förklaring, för att efter kriget, då var mer än 1 miljon människor som lämnade landet. Och de är i olika länder idag. Sen är det klart, deras barn idag har möjligheten liksom att välja. De kanske inte räcker till för det spanska landslaget,
Men det kan vara väldigt bra för oss. Tror du att många kommer välja och Kosovo? Har jag de, vet, så starka, de har så starka band till? Ja, det finns något som jag kan inte förklara för det. Jag tror måste man komma därifrån eller måste vara på plats för att inse det. Att fotbollen är så enormt stort där nere. Jag fick smaka lite på den när jag var i Sarajevo i somras. Det var ju, ja, det var speciellt. Det, alltså, det är väldigt speciellt. Och i det här liksom, när jag fick 2009, det finns många människor i mitt liv som betyder väldigt mycket. Men Tord Grip har varit en människa som, och är en fantastisk människa. Som den dagen när jag skulle skriva på landslaget, då vet jag, vi satt i vardagsrummet och lade fram papperna, så har jag aldrig varit förbundskapten och jag kan inte det. Mm. Jag vet inte hur man ska samla laget, hur man ska kalla och så vidare. Så jag hade bra feedback med Nanne Bergstrand också, som en människa som jag verkligen beundrar. Hans sätt att leda teamet och jobba med människan. Jag blev jätteinspirerad och både Nanne och Tord och många andra ledare som jag har haft och jobbat, Tony Gustafsson och flera. Mm. Man tar en pusselbyte från varje individ. Precis. Och sen skapar man sitt eget, vilket jag tycker är väldigt intressant att utveckla mig själv. Mm. Spännande. Du är passionerad, man hör ju det när du pratar om Kosovo, att det här, du brinner ju för det här. Hur kommer du hinna med både ÖSK och Kosovo? Blir det inte svårt att pussla ihop? Alltså, ser du det som svårighet, då blir det svårt. Mm. Alltså, jag är mental tränare, så det är väldigt viktigt att man fokuserar sig på resurser och på möjligheter. Och det här är en bra, alltså vi körde från början, jag fick förfrågan. Då analyserade jag först och främst och diskuterade med min familj. Finns det möjligheter här? Mm. Hur det ser ut? Vad vill jag egentligen? Mm. Sen pratade jag med min arbetsgivare som är fotbollsförbundet i Kosovo. Mm. Sen pratade jag naturligtvis med ÖSK. Och jag öppnade kort, liksom, så är det läget idag. Mm. Kosovo är inte godkänd av UEFA och FIFA. Och realistiskt sett, vi är med i EM-kval om 2 år, om allt skulle gå vägen nu. Och jag har haft möjligheten, och på ett sätt jag är glad att vi inte varit med i UEFA och FIFA än. För jag har haft möjligheten att bygga upp organisationen hur jag vill att själv. Mm. Eller hur jag tycker det ska se ut. Vi har skapat ett Halmstadsläger med ungdomslandslag där nere, som är det enda i regionen. 400 ungdomar från hela Kosovo samlas i Pristina. Vi väljer ett landslag, utbildar tränare, man har skapat ett team, man har rekryterat spelare, man har lagt hur mycket tid som helst på det. Under de här 3 åren ungefär kan jag säga att en gång per vecka har jag varit ute i Europa. Jag har besökt föreningar, besökt tränare, pratat med spelare, sett fotbollsmatcher. Så den här biten i kombination med utbildning och erfarenheten man har haft tidigare. Mm. Man har gjort liksom att man har växt mer som människa och som tränare. Så den tiden behöver inte jag lägga nu. Vilket innebär att nu kan jag fokusera mig bara på A-lag och inget annat. För jag har byggt upp en organisation runt omkring mig. Möjligheten finns att jag åker en gång per månad ner till Kosovo. Då väljer jag själv dagarna när det passar mig. Mm. Som exempel nu nästa helg när vi är lediga. Då åker jag iväg 2 dagar och tittar på 2 fotbollsmatcher. SDF från Tyskland, största tv-kanalen, skulle komma ner och göra reportage. De har varit och träffat Jerdan Shaqiri, Valion Behrami. De ville att du skulle komma ner och träffa mig. Jag försökte faktiskt få dem till Örebro. Men det var tajt om tid, för den skulle visas 11. Mm. Så att, det var bara att sätta sig en flyg och åka ner och både se ligan, det startade nere. Så att det finns den möjligheten, och ja, tiden det finns, gott om tid egentligen. Och vad jag saknar mest är den här möjligheten att jobba med unga spelare. Mm. Att få se dem varje dag, att se utvecklingen på dem. Sen får man inte glömma egen utveckling, för man utvecklas själv också i den processen. Bra! Ja. Hur delaktig har du varit med Kurstrim, Valdet, Berisha, Alimi? Vad är din roll i det här? Inget. Jo, det är det visst det. Utan Boniaki, vilka hade varit det i ÖSK? Nej, det är klart att man har varit med. Det är väl, jag är jätteglad. Jätteglad att det har tagit den utveckling. Och Valdet, det började egentligen med Valdet. Mm. Och man hade, det ingår i mitt jobb att ha individuella samtal med spelarna i landslaget. Mm. Vilket jag försöker varje gång jag träffar dem att fråga dem liksom hur de mår om. Trivs de i klubben, jag besöker dem i klubbar och så vidare. Mm. Så vet jag liksom om de trivs, om de får tillräckligt med tid och så vidare. I min roll är det väldigt viktigt att de utvecklas. Och det förstod jag hos Valdet, att han behövde byta miljö. Mm. Så enkelt är det. Sen var det väldigt svårt att övertala honom liksom att
komma till Sverige. Mm. För att vi vet liksom att Allsvenskan kanske inte är Europas bästa liga. Och det är väldigt svårt att säga någon lämna Hannover och kom till Allsvenskan. Men jag försökte förklara för honom att vad han behöver det är speltid för att bygga upp självförtroendet och fysiken, vilken han hade problem med. Jag såg egenskaper hos honom som vi vet allihopa, liksom, men det är en artist. Det är kul spelare att se. Och jag hoppades verkligen på hans utveckling, och det har nog varit definitivt första året för att vara liksom första året i Allsvenskan, och man vet liksom hur viktigt det är med integrationen och spelen, att det tar tid. Jag tycker definitivt att han har gjort ett bra år. Sen var det Kurström och Iller och Armen. Och det är klart att det ingår att man tipsar och man ger råd om bra spel och så vidare. Men det är inte alltid det går att funka bra. Nej. Så är det. Så att, men det är roligt att ha dem här också. Ja. Vad tror du om Alimi och Berisha då? Det är de som man har sett minst nu under den här första säsongen. Egentligen man skulle kunna gå ut och det är viktigt att säga liksom att vi behöver tid. Mm. De behöver tid. Vi har sett större spelare egentligen som har kommit och inte visat något. Mm. Vi pratar inte med Örebro. I kanske andra lag. Ja. Och det finns andra faktorer. Det är med att man skapar en klimat in i gruppen där individen trivs och mår bra och kan blomma till snabbt. Mm. Jag tror det är jätteviktigt. Vi hade, min erfarenhet om brasilianska spelare, det var i Kalmar. Mm. Vi hade en alltid brasilianska spelare. Mm. Så vem som kom, det fanns bearbetat spår innan. Precis, inarbetat. Och det gör att individen snabbt kan liksom kommunicera med honom, snabbt kan komma in i gruppen. De hjälper till att han integreras och så vidare. Och här känner jag lite grann av det och det hållet. Mm. För att när Armen kom nu, det är klart det är jätteviktigt att man kan engelska språket. Mm. För att kunna kommunicera direkt med tränaren. Men det är inte nödvändigt. Men jag säger återigen att det är viktigt. Mm. Men att är en bra fotbollsspelare liksom, då hittar man olika lösningar till det. Och i det här fallet, liksom, de kan engelska, vilket är mycket enklare. Både för Sixten och Lars, förhoppningsvis. Och dessutom har Valdet och Kursten befunnit sig tidigare i klubben. Så att det har gjort att alla kommit in väldigt snabbt. Mm. Och det hoppas jag verkligen att det blir bra. Mm. Men det är två intressanta spelare. Vad heter Ille Berisha? Det är en, jag brukar säga, en internationellt mittback för att vara ung. Flera har sagt att han är väldigt lik Almebäck. Han är väldigt ung och lugn, men han kommer behöva tid. Mm. Han kommer behöva tid, så det är inget vi behöver nu komma ut snabbt och säga liksom att det kommer gå hur bra som helst. Det hoppas jag. Och vi tror det. Men att vi vet att de behöver ha tid för att smälta in och få in den här tiden. Armen är mer erfarenhet. Han har mer internationellt erfarenhet. Mm. Har spelat internationella matcher. Har varit ute i Kroatien. Väldigt bra liga. Mm. Så han vet vad som krävs och hur det ser ut och så vidare. Så jag har lite med position också att göra, naturligtvis. Så att de kommer göra bra tillsammans med laget. Kul. Jag tror vi ska runda av där. Jättekul att du tog dig tid idag. Ja, tack så mycket.